Nu ska vi dyka in i teknikens värld tillsammans med vår teknikexpert Evelina Galli. Hej! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår ni? Ja, men vi mår mycket bra. Vi har ju berättat att vi ska prata om det här som heter deepfake. Jag undrar, hur skiljer det sig från faceswap? Precis, det kanske är några som kommer ihåg det. Faceswap var ju supertrendigt i massa appar för några år sedan. Och det här är egentligen lite liknande, fast såklart mer avancerat, så att det ska se ännu mer trovärdigt ut. Och det handlar om rörliga bilder? Det kan handla om både och, men det som vi har sett nu, det är absolut rörliga bilder. Precis. Kan du förklara hur det funkar mer ingående? Jag är ju inte bra på sånt här rent visuellt och redigera, men det går helt enkelt ut på att du byter ut en persons ansikte mot en annan persons ansikte. Och det finns lite olika tekniker, hur man får till rösten och rörelserna och så. Så kontentan är att det blir väldigt verklighetstroget? Exakt. Ja. Och i framtiden, nu kan man ofta se lite, man anar sig, nej, men något står inte rätt till här. Men i framtiden tror jag absolut, i och med att tekniken blir ännu mer avancerad, att vi kommer inte kunna avgöra det riktigt. Vad tror man att det ska användas till? Det finns ju, just nu till exempel, så tror man att när det finns ekonomiska och politiska krafter bakom så kan det användas i politiskt syfte med så kallade falska nyheter. När det började spridas däremot, då var det inte det. Då var det bara för underhållning, så att säga. Vi kan se ett klipp här när Nicolas Cage, som tyvärr har blivit kanske lite ett offer för det här lite för ofta, han har hamnat i massa sammanhang, när han är med i Indiana Jones till exempel. Mm. Det är svårt att se att det inte är han. Ja. En annan marknad som var snabb på att plocka upp det här, det var sajter med lite vuxna innehåll, om vi ska säga så. För det finns ju då en marknad för de som vi ser kändisar göra vissa saker. Porrsajter. Exakt, helt enkelt. Ja. Precis. Ja, det är ju faktiskt, alltså verkligen. Men jag tänker att det nu, vi pratar ju om liksom att det kan användas på dåliga sätt. Sådär. Men vad hoppas man, finns det något bra sätt här den här tekniken kan användas för och till? För de som är professionella filmskapare så finns det ju absolut de som kan använda det på ett bra sätt, rent kreativt. Vi har sett den här typen av teknik lite när man gör skådespelare yngre i vissa sammanhang och så. Absolut. Mm. Okej, så det är någonting för filmindustrin som man tror på ändå? Det tror jag absolut. Nu jobbar inte jag inom filmindustrin, men absolut. Mm. Ska vi titta på ett till film? Ja, det var precis. Så roligt. Som sagt, vi är lite oroliga för att det här ska användas för att sprida så kallade falska nyheter. Och det här är inte en falsk nyhet, utan det här är bara för att visa hur man kan använda det när Obama säger saker som man aldrig har sagt. Mm. President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things. At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. It may sound basic, but how we move forward in the age of information is gonna be the difference between whether we survive or whether we become some kind of fucked up dystopia. Thank you. And stay woke, bitches. Ja, viktigt budskap där, slöja inte till. Det kan vi verkligen inte göra, Evelina. Absolut, och som vi pratade om också, att jag tror att vi har en benägenhet att när vi ser bilder och rörlig bild framförallt så går det lite över vår källkritik. Vi tror att eftersom vi ser det så måste det ha hänt. Mm. Men det här visar ju att vi måste verkligen bli bättre. Dubbelkolla allt vi ser, verkligen. Och vara källkritiska. Men det här är ju väldigt avancerat. Det här är ju dels Obamas ansikte som de har animerat och sen munnen rör ju sig som den här skådespelaren då pratar in. Men det behöver ju ändå en skådespelare som härmar honom. Mm. Skulle man kunna tänka sig att rösten också går att skapa, så att säga, utan att någon det skådespelare... Det finns jättemånga sätt att göra en röst artificiellt idag. Så att absolut. Så att i framtiden skulle man kunna se att det nästan blir omöjligt då att avgöra om det är en riktig person, så att säga, eller en fake. Absolut. Det finns forskare, för att det här är såklart en oro som finns. Och forskare tror att man bland annat ska kunna se pulsen i ansiktet om den inte matchar resten av kroppen. Wow. Då kan man se att det är fake. Och om man blinkar onaturligt, om man har ett onaturligt blinkningsmönster. Mm. Men om det är lågupplöst film, då är det mycket svårare att avgöra. Ja, det krävs mycket av oss som användare. Exakt. Helt enkelt. Evelina, vi ska gå över till amerikanska mobiljätten Apples årliga presentation. Precis.
som vanligt inför när det börjar närma sig Apples årliga event, brukar vara i september, så kommer det massa rykten. Så det jag kommer säga nu, det är inte bekräftat av Apple, men det vi har sett tidigare år, det är att många av dem faktiskt stämmer. Det vi tror vi kommer få se, det är bland annat en ny klocka, en ny iPad Pro, en ny MacBook Air som är deras lite lättare, kanske lite billigare, även om ingen MacBook är jättebillig, men lite billigare modell, och det som kanske folk är mest intresserade av, tre nya mobiler. Tre nya mobiler? Exakt. Vet man någonting om storlekarna på dem? Ja, så att ni kommer säkert ihåg iPhone 10 eller iPhone X, beroende på vad man kallar det. Vi tror här att vi kommer få se en lite mindre, lite billigare skärm, lite liksom sämre prestanda för en lite mer prisvärd mobil. Men samma design utan hemknapp och flärp. Vi tror även att vi kommer se en uppgraderad iPhone 10 eller iPhone X som ser likadan ut men som har lite bättre prestanda. Och sen tror vi även att vi kommer se den största iPhone någonsin faktiskt, en iPhone X Plus kanske man ska kalla det, som är gigantisk med en gigantisk skärm. Vem vill ha en gigantisk skärm? De är ju redan stora. Ja, men om man använder det mycket som en dator, då är det ju jättepraktiskt. Det finns absolut en marknad för så kallade phablets, alltså en blandning mellan phones och tablet fortfarande. Jag förstår inte det, men absolut, jag kan köpa det. Jag tänkte bara, men det är som kallat S-år va, för Apple? Exakt. Vad innebär det? Det innebär att vi kommer se snarare uppgraderade modeller, snarare något helt revolutionerande. Och det här är ganska talande för mobilbranschen i stort just nu. Vi ser evolutioner snarare än revolutioner. Det är ingen som vågar riktigt göra något supervågat just nu. Även om det är jättebra mobiler, prestandan är top notch, men det är ingenting jättevågat. Det går ju ännu bättre. Det var kul när de lanserade Apple Watch, så här, wow, en klocka på armen. Vad kommer vi se nu då, tror du, Evelina? I Apple Watch, då tror vi, ryktena säger som sagt, bara rykten. Vi tror att vi får se en större skärm framförallt, men att till det yttre så kommer det vara samma dimensioner, så man kan ha fortfarande samma band. Har det varit en framgång, den där klockan? Apple Watch, det är lite upp och ner. Alltså, aktivitetsbandsmarknaden har gått lite svajigt kan man säga, men den är inte död. Jag tänkte på Apples status. Innan var det de här eventen de hade. De var ju enorma. De liksom livesändes och alla pratade om dem. Är det så att man har liksom tappat intresset lite eller är det fortfarande lika hypat? Det är absolut fortfarande hypat. Jag tror att vi i Sverige, om vi kollar på marknadsandelar och så är Apple har fortfarande ett stort grepp om den svenska marknaden. Men Android börjar komma in med allt fler modeller. Framförallt eftersom Apple förut var de här revolutionärerna som alltid kom med det nya, som alltid satte trenderna. De har tappat lite den statusen nu. Så därför kommer Android in lite starkare med. Just det, fått lite konkurrens helt enkelt. Evelina, på fredag så inleds Europas största hemelektronikmässa i Berlin. Vad kan du säga om den? Ja, imorgon den här tiden sitter jag på ett plan ner till Berlin och ska kolla. Du ser väldigt taggad ut. Jag är så himla taggad. Det här är så nördigt och så roligt. Det är, jag tror det var 250 000 besökare förra året, så det är gigantiskt, den här IFA-mässan. Vad ser man där? Precis, det vi kan se trendmässigt, det jag tror att vi kommer se baserat på de mässor jag har varit tidigare i år, det är smarta hemmet-fokus. Och sen så mycket röstassistenter. Jag var ju här för 2 veckor sedan och pratade om Google Assistant till exempel och Siri. Och även Amazons Alexa tror jag vi kommer se implementerat i många prylar. Vad praktiskt. Mamma kan bara ställa sig över tröskeln och säga exakt hur du vill att ditt hem ska skötas. Förhoppningsvis. Hur nära är vi det egentligen? Vi är jättenära det. Framförallt utomlands. I Sverige är vi inte där än, men snart. Städa mitt rum. Exakt. Koka mitt kaffe. Säga. Ja, precis. Förhoppningsvis. Tvätta all tvätt. Ja, och när var Apple-eventet? Vi tror, återigen, bara rykten, men allt tyder på att det blir den 12 september. Spännande. Har du mycket tekniknördskompisar som du möter på de här mässorna från andra länder? Vi är ett litet gäng, absolut, som har roligt. Vi ser nog alla fram emot framförallt LGs skryt-tv som det snackas om nu. Det sägs att de kommer med en 175-tums mikroled-tv. Det är gigantiskt. Vänta nu, är inte det ungefär som den där tvn? Jag tror till och med det är större, fast tänker att det är en hel tv istället för separata bilder. Och riktigt bra upplösning. Jag tänker bara bostaden som ska matcha den. Ja. Det är inte för konsumentmarknaden kanske, utan det är snarare för att få uppmärksamhet och skryta lite. Och i en skärm också, vad häftigt. Mäktigt. Ja. Någonting för nyhetsmorgon. Någonting vi önskar sig julklapp för alla barn där hemma. Exakt. Nej. Stort tack Evelina och ha en trevlig resa nu till Berlin. Det är nästan så att man skulle vilja följa med. Verkligen. Se snart.